Det kommer inte komma några fler video på ett litet tag. Jag har känt mig lite trött de senaste dagarna. Så det kommer inte komma några fler video på ett par dagar. Men jag håller fortfarande på med YouTube, det vet ni. Jag vill i alla fall bara säga det. Jag är faktiskt ganska trött just nu. Så jag skulle kunna somna.